Vi bygger en autonom solcellsdriven båt. Vi har som mål att korsa Kattegatt med den. Helt självgående då, på bara solenergi. Galna idé från början, Discovery Channel. Och sen så var de i Mexikanska golfen och letade efter guld då ifrån sänkta skepp. Och då kom jag på idén liksom att egentligen skulle man ju effektivisera det och köra autonoma båtar. Så har det spunnit vidare och sen så blev det ett exjobbprojekt ut där då. Fast nu är det långt ifrån att leta guld då, utan nu ska vi ta oss över Kattegatt istället. Så mekatronik är ju så brett egentligen. Alltså det är ju... Ja, det är el och maskin och data liksom i ett paket och hur man ska samarbeta mellan de här grejerna. Jag tror det viktigaste kanske har varit det här mer, kanske inte matten specifikt utan mer det konceptuella, att förstå vad man ska tänka på och vad är det, att kunna göra logiska val mer eller mindre och kunna ta ingenjörsmässiga beslut och ha någon anledning för man gör saker liksom och ha bakgrund till att kunna ta de besluten så att säga. Vi bygger inte från någon typ av ritning eller någonting. Vi kör ju allting från grunden mer eller mindre. Sen så använder vi ju, köper vi färdiga komponenter för att lösa olika problem som vi har. Men i det stora hela så är det ju från scratch liksom. Det finns ju mycket man kan göra. Man kan ju kartlägga sjöar, man kan kartlägga havet, man kan kolla på ljud i havet. Nej men precis, det finns ju ganska, havet är ju ganska outforskat egentligen gentemot resten av jorden. Och även, alltså vi vet ju mer om månens yta än vad vi vet om vår egen havsbotten i många aspekter. Och det finns teknologi som man kan göra det här med, men det är väldigt, väldigt dyrt idag. Det är liksom en båt med en besättning som åker runt och kollar av. Hade man kunnat ta en flotta med små autonoma båtar så hade det varit mycket, mycket billigare och mycket effektivare helt enkelt.